Hej och välkommen till årets höjdhoppstävling. Vi börjar med höjden 3,5. Först ut är Jamaica. Attans, det där var ingen stark start. Då var det dags för Qatar. Oj, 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 han flög över med hästlängder. Näst ut har vi Irland. Det där var en stark start. Då var det dags för Italien. Stabil. Då var det dags för Frankrike som skickade en buss. Han kom över, men det var då inte högt över. Här kommer Grekland. Så går det när man inte skickar en fet buss. Nu är det Cypern som skickade en fin bil. Det var då verkligen inte ett lika fint hopp det där. Helt klart sämst idag. Här är USA som skickade en cool bil. Flög som en haj med vingar. Då var det dags för nästa höjd som är 4,5. Först ut denna gång är Irland. Inga problem där inte. Här kommer Grekland. Som hästen i stallet. Då kom den klumpiga bussen från Frankrike igen. Ska nog mycket till för att det här ska gå vägen. Nämen, ser man på. Det är som elefanten i skidliften. Lambo från Italien. Easy peasy. Då var Qatar redo. Vackert. Då var hajen från USA tillbaka. Fint, fint, fint. Då höjer vi igen till 5,5. Och då blir det Qatar som är först ut. Oj, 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 vilket lyft. Italien med Lamborghini. Hoppsan, det där var ändå en skräll måste jag säga. USA. Lika dåligt som Sharknado-filmerna. Irland. Ajajaj, det där var inte bra. Här kommer Grekland. Det där var på hårfisen. Då var det dags för den franska blåvalen igen. Det var på tiden att han begav sig hem till Frankrike igen. Då höjer vi till nivå 6. Finaldags. Ska Qatar klara det och ta över ledningen? Flög över som en känguru. Ska Grekland klara det eller tar Qatar hem vinsten? Högt över. Båda vidare till nästa nivå. Höjden är nu på nivå 6,5. Grekland kör först ut. Oj, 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 han river. Qatar gör sig redo att gå för vinsten. Det där var riktigt nära, men han klarade och tar hem årets VM-tävling i hoppis. Grekland gjorde en bra tävling, men det räckte endast till en andra plats. Och här har vi vinnaren igen efter en stark tävling. Och nu är det dags för den efterlängtade showuppvisningen av Captain America.